The Jinx. Hallå! The Jinx och välkomna till Jurassic Park! Oh yes! Hörni, vi ska göra någonting åt elen här. Som många skrev så behöver vi nog ha ett nytt elverk. Vi har ju ett elverk här. Och tittar jag på den, power-up 68 på den. Sen har vi ju ett elverk här som vi byggde i avsnitt 2 tror jag. Vad vi kan göra med den dock, det är ju att vi kan lägga in en sån där. Så vi får mer power. Men tittar ni på den här till exempel så står det power output 68, unused power 0. Det vill säga, vi har för mycket ström ut än vad vi producerar, så vi måste ha ett till. Och då är frågan, var ska vi placera det här då? Skulle kunna placera det här uppe, runt de här. Vi skulle även kunna placera det här nere. Men sen har vi ju också massor med vägar här. Jag tänkte mig att vi ska bygga en väg runt den här. Så vi kommer ut någonstans här. Så vi kan liksom gå runt så man kan gå runt och titta på brydnadsöarna runt här. Så det ska vi nog göra idag. Vi har en väg som går där ju. Och då borde vi, om vi får in ett till kraftverk, kunna få upp de här. För de här som är här, de är ju helt... de funkar ju inte. Men sen har vi de här. De kunde ju liksom dra igenom här. Och skulle en sån slå in här, så skulle ju de här börja. Och den här, han ska faktiskt få heta Bengt igen. Han ska få heta Bengt. Nu är det du som är Bengt. Hör du? Bengt och Börje, då har vi där. Edmond har vi där. Sen har vi de här. Sen tänkte jag också en idé här borta med just den här delen som vi har här. För här, vi måste ju utvidga vår park. Så jag tänker mig att vi bygger ett staket här. Runt den här. Och sen har vi strutsarna här i den. Vad är det där för någonting? Ah, det är ju sånt ju. Det är elverk. Så strutsarna får gå i den här, så folk börjar gå här bortåt. För då kan vi liksom börja utnyttja den här. Och för tanken är att vi måste få in folket i parken. Så är det ju. Hur ser det ut med våra intäkter? Inte map, utan den var ju rätt där. Vi har 135 pengar i minuten. Vilket är helt fantastiskt. Vi har nästan 8 miljoner pengar vi skulle kunna spendera. Så det vi ska göra, vi ska gå in på en research. Vi ska kolla på någon gen. Splicing this gene will increase attack and reliance trait. Test show. Det vi skulle ha, det är the best defense. Så den där är ju jättebra egentligen. Tror jag. För vi måste liksom försöka få bort sjukdomar och grejer. Sen så har vi här, jag vet inte om vi har några gener eller fossiler inne. Vi har ju den vi skulle kunna bygga upp, Ceratosaursen. Sen har vi ju Dracorexen, men de där är ju low medium på dem. Så de där vet vi tusan om de är så bra egentligen, men jag tror att vi extraktar den, extraktar den, extraktar den och extraktar den. Så gör vi. Sen drar vi ut den här på Expedition. Och det här är ett nytt, den uppdatering till den här. Så vi har lite nya såna här punkter. Jag vet inte om de fanns där innan. Jo, det gjorde de då. Och sen har vi ett par gäng nya dinosaurier. Så vi ska se om vi... de som är blåa, det är ju de som är lite kassa. Den här... där har vi ju Hyungaosaurusaurusen. Så vi tar den. Så får de åka till Kina. Den tar en... jag ska nog tippa på en 4 minuter eller någonting. Ta den. Så vi liksom drar iväg alla dem innan vi börjar med det här. Hörrni, gillar ni Jurassic World och vill se mycket, mycket mer Jurassic World, glöm då inte trycka en liten tumme upp. Den är fixad här ju. Skulle vi kunna nå en 350 likes så blir vi glada allihopa. Så, nu ska vi bygga elverk hörni. Och jag tror att vi får sätta ett elverk. Vi har ju faktiskt här uppe. Hur långt bort kan vi gå med den här? Vi kan ju faktiskt komma hit bort. Så om vi sätter ett elverk... Kan vi sätta ett elverk här? Vi kan ju faktiskt sätta den här uppe i bergen. Men den kostar ju 500 000. Vad är det för sträck där? Ah, outside building area. Okej. Okay. Ska vi se hur långt upp går den här. Här är ju blått. Om vi sätter den där uppe. Något sånt här. Där tyckte den löste blått. Så. Boing. Så där får den vara. Och sen sätter vi elkablarna. De får gå ner här. Kan vi zooma in och så ser vi hur vi sätter dem. Så. Den här producerar ju el alldeles strax. Och då är frågan om den där... om vi behöver ha en... Substation converts the power produced by nearby buildings must be converted to power station by transport power from power station to substation. Den där byggs ju. Frågan är om att vi ska nog flytta. Vi ska ju ha en stig här ju. Och den stigen. Nu har vi fått fossiler. Vi har ingen part till den här. Så det vi ska göra nu är att vi ska bygga en väg runt hela den här. Jag tänkte att om vi... nej. Kan vi sätta den här? Och där, vad har vi här för någonting? En väg, ja, det är stora vägar. Vad ska vi se? Så. Så vi har en väg som går in... Nej. Jag tror Tomatusen vi sätter den här. Så då borde vi kunna sätta en väg som... Den ska gå ut lite så här. Och sen väg rakt fram där. Och så här. Så vi sätter den runt hela vår dinosaurieparken här. Så man kan gå runt lite grann och titta på dinosaurierna. Och nu kommer vi till den här ju. Så vi gör så. Och sen tar vi demolera den. Och sen fortsätter vi med vägen. Vänta lite här nu. Vi kan ju inte bygga in där. Så då måste vi måste göra så här ju. Så om vi tar den. Vi kan inte kan vi demolera den? Vi gör så. Vi tar en nytt staket. Sätter där. Och så drar vi den neråt. Så. Och sen så. Så ska vi se. Den här kan vi ta bort då ju. Men vi behöver ha. Så vi kan ta bort lite träd här. Så. Där. Så behöver vi ha ett litet staket. People like to feel secure. That's our job. This contract enhances our ability to do so. Accept på dig. Då ska vi se. Vi tar en sådan. Och så sätter vi in den där. Och så sätter vi den där. Så. Då borde vi kunna demolera den delen, den och den. För då sitter de inne där. Bra. Mycket bra. Var det här el nu? Den. Replace. Så. Och där har vi el, men inte de här. Bra. Då ska vi se. Då ska vi in med vår lilla väg igen. Där. Och då skulle vi nog faktiskt ta bort den lite. Och sen så ska vi gå in här. Så, och sen så vi liksom verkligen gå ner ut med hela den här kanten. Där. Obstructed? Vadå obstructed? Nu ska vi se. Här. Så. Vi kan inte gå så. Är det för... Ah, det är ju för att vi har sånt där. Men då kan vi ta den här. Berg. Vi plattar till den. Och så ska vi ha en... så. En liten sådan. Där. Varför kan... vi måste få upp våra... fossiler helt enkelt. Så, där har vi det, vår väg. Och sen ska vi ha en väg upp till den här då ju. Och då ska vi ha en sådan. Så den borde vi kunna bara köra rakt ner så här, va? Där. Vi har ett dödsfall. Vem är det som är död? Who is dead? Nej! Nej, nej, nej. Varför dog du då? Han var för gammal ju. Han var helt för gammal. Så det vi ska... T-transport den. Så. Så då ska vi koppla in den här lilla rackan då ju. På strömmen. Och frågan är om att vi skulle kunna sätta den... Här då. Vi har den på den sidan, så vi sätter han... vi skulle kunna sätta han här uppe i skogen kanske. Nej. Det ska vi inte alls göra. Vad är det här? Commencing asset transit. Bra. Så då måste vi ha en ny... Var det vem var det som hade dött förresten? Var det Bengan eller vem var det? Vad är det? Där är han, va? Bengan, det var ju Börje som dog. Börje var en av våra första dinosaurier. No cable. Exakt. Så vi tar den. Vi tar bort den så länge. Nu tror jag att om vi tar strömkabel den, inte den. Och så kan vi sätta en sån där. Nu ska vi se. Nu blir det intressant här. Power. Vi måste nog ha en sån här. Här. Där, och den kopplar vi till den. Så då ska vi se, hur mycket producerar du? Unused power 17, så vi producerar 60 på den. Så lägger in en sån. Är det mer som är död där? Inte mer väl? Är det någon mer som är död? Nej. Nej, den försvann där nu. Så. Och då är frågan. Nu verkar vi ha ström runt om. Även här i mitten. Och vi har ström. Vi har 25 ström över. Det är bra. Det är bra. Och då har vi ju så de kan gå runt. Och då skulle vi ju... det vi måste göra nu är att vi måste ha mer dinosaurier. Vi måste ha 4 dinosaurier. Den här är ju jättebra. Så det jag tänker mig att att vi ska bygga upp den här. Nu ska vi se. Fossils. Oh! Disease contracted. Vem är sjuk? Vem är det som är sjuk? Den, vad har du? Common cold, okej. Okej. Då vet vi det. Ranger team 2 till add task. Den. Så får du fixa till den. Jag fick en kommentar också varför jag inte vill köra bil. Det är klart jag vill köra bil. Jag kör jättemycket bil här off camera. Men det som är bra nu, man kan skicka ut de här så de kan liksom komma och fixa till dinosaurierna. Så det vi ska göra också under tiden, det är ju att i den här så ska... Oh, vi har en ny trike där också. Update. Vi ska ha en ny sådan. Så vi kan, så han kan få en kompis. Men då har vi ju den här. Så om vi sätter upp ett litet staket runt den här. Och jag tror inte vi behöver ha något jättestaket till de här... vad är de heter? Studsarna. Så då kör vi vanligt staket till den här istället. Vi måste ha mer, som ni såg där innan, så måste vi ha mer andra dinosaurier. För att parken än ska bli rolig att besöka. Tänk jag komma till Lisebär till exempel, och det finns inga karuseller där. Det är ungefär den nivån. Frågan är hur vi ska göra här. Hur ska vi göra här? Vi skulle kunna flytta den här. Vi gör så här. Den. Kan vi... Då tar vi bort hur mycket då? Vi tar bort den. Yes. Och sätter en sådan här istället. Det där blir mycket, mycket bättre tror jag. Och det måste bli rakt här med. Och så börjar det regna med. Där, den blir bra. Så. Den kopplar vi dit. Vi kopplar så. Och sen kopplar vi den här dit. Så. Då borde liksom de vara uppkopplade igen. Och då kan vi liksom fortsätta vårt staket här. Och så kommer vi till den här. Hur har vi gjort här? Skulle nog flyttat dem. Ja, vi gör likadant här. Vi tar bort den. Och vi tar bort den. Och vi tar bort den. Okej. Och sen tar vi och sätter ut nya sådana här. Härifrån så går vi hit istället. Så. Där. Så gör vi. Det blir mycket, mycket bättre. Så, och sen tar vi staketet här. Och då kan vi bandosera ut den här. Innan hit bort. Så. Då har vi masat in den. Men frågan är, hur ska vi få in dem härifrån? Från det här stället. Så, incubating. En sådan. New fossils. Oh! Det är en ny Pokémon, jag vill säga. Men en ny sådan. Den där. Extract DNA. Och det var en very high på dig med. Extract på dig. Holy macaroni. Den där var intressant. Den där var rolig. Vi måste få upp den där. Vi måste ha mer Pokémon. Varför säger jag Pokémon hela tiden för? Varför säger jag vi måste ha ett sätt så vi kan transportera Pokémon. Nu sa jag det igen. Dinosaurier. Frågan är om att vi ska ha en egen sån här då. Eller en ny sån. Och då skulle vi Jag vill ju kunna sätta in nya sådana. Den. Release Dinosaur. Och så gör vi så. Open Gate. Hur är det med maten här förresten? Den ser ut att funka bra. Bra hälsa och allting. Du skulle kunna springa ut här nu. Så ja. Close gate. Då ska vi se. Den här döper vi om till Börje. Sådär. Först han gör det och dricker lite vatten. Är det något folk som är här och går förresten? Ja, titta. Där, man skulle kunna trycka på en gubbe tycker jag. Och se deras synsätt. Men om vi liksom går ner här nu på den här vägen. Så ser ni liksom. Då kan man liksom se dinosaurierna från det här hållet. Och det är rätt mysigt faktiskt. Resupply. Det är den här. Så då tar vi en Ranger Team. Task. Resupply. Så. Hur ser det ut med våra pesetas då? 125. Det har gått ner lite grann. Inte jättemycket dock. Men. Vi måste få in... Jag vet. Om vi släpper ut dig. Så. Hatching bait, incubate. Incubate, så. Så. Och sen den gaten. Open gate. Vi går in där. Så. Vet ni vad vi ska göra? Jag har idén. Ni ska få se. Ni ska få se hur vi ska få in. Vi behöver ha en bait här inne ju. Nu ska vi se. Vad har vi? Tiden. Här har vi dem. Så vi tar en sån. Så sätter vi den här. Och så kan vi ha en feeder här borta också. Så man kan som se när de äter. Här. Point. Så nu ska ni se. Om vi nu tar den här hatching bay, incubate dinosaur, tar vi en struts, incubate, så. Så tar vi den här release dinosaur. Så där. Och nu ska vi vänta. Close gate. Så, kolla här nu ska ni se. Om vi tar T, den är task på kan vi inte göra så? Vad gör den här? Är task select nej, vi feeder needs resupply. Okej. Ranger team 2 resupply är task resupply. Feeder resupply request received. Adding to the list. Så de två får resupply på den. Vi har ju den här. Så det skulle vi göra. Transport. Kan de bara open gate? Profit per... Oh, kolla 156. 156. Och vi är nära 3 stjärnor men nu får låsa upp en ny ö. Så om den panikin, han har panik. Nej men du kan, det är inget farligt. Så ja. Där, close gate. Okej. Om vi gör så här nu då, att om vi springer bort till helikoptern är pilot helikopter. Så. Då vill vi inte flyga in i elledningar och sånt. Men jag vet vad vi måste göra. R. Så det vi ska göra nu, det är att vi ska ta den. Ah, vi missade ju den ju. Kan vi göra så här att... vi gör så. Och så gör vi... transport... nej. Active. Add task. Och sen ska vi ha... vad har vi den? Du får snart komma tillbaka, helikopter. Vi måste ju söva dem. Där har vi den. Så. Så vi söver den. Och sen flyttar den. Så då borde vi kunna släppa ut den. Release dinosaur. Så där. Nu ska vi se, skjuter de den? Eller söver den? Titta, han tittar på helikoptern. Så då... skjuter de överhuvudtaget på honom? Eller försöker de? De missar ju. De missar jättemycket. Vad har vi här? Resupply. Ah, vi måste ha... Ranger Team 2. Varför kör inte bilen då? Ta bort den, ta bort den. Okej, då ska vi se. Kan vi Ranger Team 2 är task resupply. Acknowledging request for feeder resupply. Och när ska ni göra det? Fan, route to it. Det är ingen route to destination. Men varför? Då gör vi så här. Vi hoppar in i bilen. Drive vehicle. Då gör vi ett själv helt enkelt. Kan det vara så här att flytta på er? Så ja. Nu är vi. Nu är vi här. Och då ska vi se. Kan vi köra den? Yes, yes, yes. Och sen var det en här uppe va? Oh, vad är flyget snyggt. Sådär ja. Sådär. Vänta medan vi är här då ju. Så skulle vi ju... vänta! Så, låt den här... transport... den. Så. Sen borde vi kunna ta... bilen då ju. Drive vehicle. Nej, han körde hem där nu. Han var ju på väg hem redan. Helikoptern... är ju här. Ah, vet ni vad? Den här måste ju hem. Drive vehicle. Vi kan nog bara ha ett sånt team åt gången. Ute. Ah, I see. I see. Okej. För det vi ska göra nu, det är ju att vi ska... akta! Tut, tut! Tut, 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 tut. Kommer jag... det är ju fel. Det är fel plats, fel helikopter och fel parkering. Så. Där. Nu tar vi helikoptern. Ät task. Vi ska flytta. Nej. Transport. Den. Selected destination. Där. Heading to collect the asset. Så ja. Haha. Det hade kanske funkat ändå, bara att jag glömde trycka på destination. Men så här, det här är ju ett sätt att få ner dem. Till en ny park. Och det är det vi vill ha. Vi vill ha en ny park, eller en ny del av parken. Så det vi kan hatcha de här, transportera dem till den här. Sen på lite de större parkerna längre fram, då sätter vi ut en ny sån här helt enkelt. Det funkar så bra. Det funkar så bra. Har du transportation underway? Oh, yes. Oh, yes. Sen hade vi ju den här Incubate Dinosaur. Vi fick en ny 48, så vi måste liksom få upp mer av dem där. Så det vi gör lite snabbt medan den där flyttas, det är att vi gör en ny transportation dit till China. Kommer den här nu? Foreign Operations, den här. Den där. En sån skulle vi faktiskt behöva ha. Om vi sätter den här. Så. Det här blir skitbra. Confirming asset delivery. Oh yes! Oh yes! Då ska vi se. Vad har vi? Vi är väldigt nära 3 stjärnor. Och han är inne i sin park här nu. Och folk som går och tittar kan ju se mer sådana. Och vi behöver ha Carnivore Fossils. Path. Den är färdigbyggd. Så. Så vi drar ner den dit så bara. Och du har ingen ström heller. Frågan är om vi kan, om det räcker med att bara sätta en sån här. Vi har ju ingen ström här. Så vi sätter en sån här. Där. Så. Det är bra. Det blir skitbra. Vad kan vi göra med den här? Storm defense stations help protect your park's structure against storm damage. Useful, huh? Nej, väldigt bra. Okej. Det är bra. Det är jättebra. Har vi något mer? Har vi några mer sådana här? Accusenter, range station, management views. Det ser ju jättebra ut det här nu. Vi är på banan igen. Enclosures, operations, guests, power, enclosures. Där viewing platform, research required. Ja, det är mycket vi behöver göra här nu. För att få de här till att fungera. Men vi har en ny park. Eller ny del i parken. Vi har staket runt allting. Pengarna trillar in, tror jag. På ett mycket bra sätt. 156. Vi är snart 10 miljoner uppe i. Vilket är fantastiskt. Och vi nådde inte riktigt ändra fram. Okej, welfare. Great variety. Så det här är ju jättebra. Vad har vi det här? Ja, den. Den här ju facilityn är bra. Releasing dinosaur. Så det vi måste jobba upp den här dinosaur ratings. Vi måste ha mer dinosaurier för att ens kunna komma upp i den där. Och det tar vi i nästa avsnitt. Hörrni, gillar ni avsnittet idag? Glöm för guds skull inte att trycka en tumme upp. Glöm inte att kommentera och prenumerera. Så ses vi i nästa avsnitt. Ni får ha det bra. Var är han någonstans? Skitsamma. Vi träffas i nästa avsnitt. Hej då!